Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal igen. Ja, den här gången blir det en informationvideo. Yes, på en video som kommer på fredag denna vecka, 12 juni. Yes, då ska jag göra en skolavslutningsvideo med er. Yep. Och så kommer Mohammed och Albin vara med i videon också. Yes, det blir kul. Ja, så. Ja, alltså på fredag då, den 12. Yes. Då ska jag lägga upp en video, då kommer från mig och Albin och Mohammed. Yes. Ja, cool avslutningsvideo. Ja, när vi säger glad sommar till er och sånt där. Ni vet. Yes. Ja, så är det. Ja. Yes. Ja, tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera och ge mig tumme upp som i senaste video. Hej då.